Välkomna till Studio N. Idag har vi en intressant person hos oss som gäst. Peter Wallmark, före detta Sverigedemokraterna. Den 25 april 2022 utesluts Peter ur partiet Sverigedemokraterna. Idag ska vi få reda på varför och hur det har gått till. Välkommen Peter. Tack så jättemycket. Kul att vara här. Detsamma. Kul att se dig igen. Vi har ju träffats några gånger de sista 5 åren. Ja, du har ju varit med i vår verksamhet lite och du har ju haft våra retorikutbildningar i staden här för våra förtroendevalda och andra som vi har valt att satsa på i partiet. Och att vi ska kunna vara väl förberedda efter valet 2022 var ju tanken i alla fall. Är ni, eller har ni varit väl förberedda inför valet 2022? Vi har satt en tydlig och bra organisation och för första gången 2018 så kom vi in i alla stadsdelsnämnder och facknämnder i Stockholms stad. Det betyder att det är 22 nämnder som vi har tillsatt personer i och alla där kom in som nya. Många har ett bra CV med sig in i de här nämnderna utifrån det verkliga livet som jag brukar påtala. Så jag tycker vi har gjort ett fantastiskt bra jobb och det ser man också opinionssiffrorna. När jag kom in i stadshuset 2017 då hade vi 5,1% och nu i de senaste opinionsundersökningarna ligger vi någonstans mellan 13-14. Så jag tycker det har varit en väldigt bra tillväxt på den här korta tiden. Det är en fördubbling av stödet kan man väl säga? Ja, det är väl mer än så. Men när vi räknar procent här så tror jag en 160% ökning på 3,5 år och det är väl en framgångssaga om inte. Och nu störs den här bilden lite tycker jag. 5 av 8 personer som är invalda i Stockholms stads fullmäktige är uteslutna sedan 2018. Innan vi går vidare med våra program så vill vi bara meddela att vi har en sponsor för just det här programmet. Och det är insikt24.se. Gå in och prenumerera på insikt24.se. Hjälp oss framåt så vi kan göra fler program. Tack! Ja, vad beror det på? Ja, det är ju inte en bra bild av partiet och uteslutningarna som skedde då tidigt efter valet 2018, det var ju någonting som inte handhavs av mig utan det var ju partiet på riksnivå som gjorde det, likväl som de gjorde den här uteslutningen med mig nu. Orsaken till det kanske man ska ställa till de som lyfte de ärendena då och de som har lyft det här ärendet mot mig. Det är svårt för mig att svara på. Och du i ingressen här sa lite att vi ska få reda på orsaken till att jag är utesluten. Ja, jag söker den lite med ljus och lykta själv. Vi får ju ganska sväpande skäl här vad som ligger bakom det. Och det är svårt för mig att bemöta så okonkreta påståenden från partiet i det här fallet. Vad är det för svepande skäl? Ja, men det som står i ärendet som har fått tillskickat sig det är att det kan vara någon ekonomi som har inte sköts på det sättet som ska göra det och skulle vara något protokoll som var signerat på fel sätt och allmänt att jag skulle ha brytit någon överenskommelse här jag hade med vår gruppledare i riksdagen Henrik Winge gällande min eventuella riksdagsplats som jag varit erbjuden av honom då under tidigt januari. Där vi hade en överenskommelse att jag skulle avträda som gruppledare i Stockholms stad och sitta kvar som ledamot efter valet 22 i Stockholm och sen gå in som bostadspolitisk talesperson på riksdagen. Det är svepskäl och det är, jag menar, avgå från någonting mitt under mandatperioden har ju aldrig varit på tal utan det här skulle ju ske efter valet 2022 i september. Så att jag har svårt att se om jag kan bryta några avtal som inte kan införlivas. Ja, det var en intressant ingress. För det är precis det vi ska prata om idag. Vem är Peter Wallmark? Ja, vad är jag? Jag är 60 år snart. Jag fyller i år. Jag har 4 vuxna söner och 7 barnbarn och bor på Södermalm sedan nästan 40 år tillbaka nu. Jag kommer från byggbranschen. Jag har tidigare varit anställd i byggbranschen de senaste 25 åren innan jag började inom politiken. Så jag har varit egenföretagare. Haft både större och mindre konstellationer där med flertalet anställda och på slutet nu så var vi bara ett par stycken. Vart en rolig resa. Kom in i SD 2012 vart jag medlem och började engagera mig inför valet 2014. Jag började engagera mig i staden här 2015 och fick ett erbjudande att bli politisk sekreterare uppe i det som heter landstinget då och som är idag i regionen. Och mitt övergripande roll då var att jag skulle skapa våra 6 kretsföreningar i Stockholms stad som är indelat efter våra valkretsar. Och det betyder att vi har ju väldigt mycket folk engagerade i Stockholm idag. Vi har cirka 75 personer i styrelsearbete och det har ju gjort att den här organisationen har blivit dynamisk i sig. Och vi har fått in väldigt kompetenta företrädare på många positioner.
Och det har varit mitt uttryckliga mål att verkligen försöka normalisera oss i Stockholm och få in personer som kan gå in i de här facknämnderna där jag menar på politiken på gräsrotsnivå styrs många gånger och det blir direkt politik mot stockholmarna. Och där har vi gjort med väldigt stor framgång idag och väldigt kompetenta personer som har varit med. Du har varit med och byggt Stockholm. Ja, jag tycker faktiskt det. Det var mitt uppdrag från partiet att jag skulle starta upp de här sex kretsföreningarna. Det har vi gjort med enorm framgång. Stockholm har varit turbulent innan jag kom in och det lugnet vi har haft de sista 4 åren nu, det har ju varit väldigt bra. Vi har haft årsmöten som inte har varit något bråk på utan vi har alla drivits av samma mål att vi ska växa än mer i valet 2022. Om nu opinionsundersökningarna går åt det hållet och vi har en 150-160% i tillväxt här, det är ju en framgång i sig och det är väl det vi skulle fokusera på egentligen. Och att det blir ett avbräck med mig, att jag blir bortplockad mitt under brinnande valrörelse egentligen och den agenda vi har satt framöver, den är oroväckande, tyvärr. Och det här slår ju också hårt för det finns många företrädare nu som väljer kanske att ta sin Mats i skolan som det heter, de är inte intresserade längre att vara med när partiet agerar på det här sättet och den här tveksamheten att man inte vill kommunicera. Vad är orsaken? De sitter ju också frågan precis som jag, varför gör vi det här nu? Och varför är man inte konkret och påvisa att Peter har gjort det här felet eller det här felet? Jag kan ju inte svara. Det är som jag säger, det är en chimär för oss det här. Och där tror jag att vi förlorar ganska mycket eller väldigt mycket av våra företrädare. Du har ju också haft kontakt med en del människor som har haft kontakt med kungahuset. Ja, jag förstår vilket namn det syftar på. Jag har väl försökt att jobba brett i den här normaliseringen och försöka få in liksom nya krafter. Och Stockholm och huvudstaden är alltid svår. Vi har ju legat, mandatmässigt har vi ju alltid legat efter. Det har ju varit Stockholm och Göteborg som har varit en liten sorgebarn hos Sverigedemokraterna. Malmö har ju alltid haft ganska goda siffror och de kom in redan 2006. Men där har ju någonstans stagnerat. De har ju inte fått ett fäste fast de har varit med så länge. Och det är svårt i våra tre storstäder att slå igenom. Och det är därför också det är väldigt intressant att vi ser ut nu i opinionen att vi har lyckats i Stockholm. Att vi snart är, om vi nu är uppe 13-14%, och det är en enorm ökning då, även för påverkar ju partiet på riksnivå procentuellt sett att Stockholm går starkt, för det är väldigt många väljare här. Och det får vi inte tappa. Det är många andra partier säger att slaget om mellan ett konservativt och socialistiskt block kommer att stå i Stockholm. Och att vi inte är tydligare från SD då och gör så här i det här fallet, det tror jag inte är gynnsamt för våran framtida utveckling. Innan du uteslöts, var det så att du kände någon form av tillförsikt i att kunna bryta de allianser som har uppstått fram till nu i stadshuset? Ja, men det är väl också, man tittar även på riksnivå i det här fallet. Jag menar, vi som parti ska ju bara fokusera att bli så stora som möjligt. Och därifrån så då tar man diskussioner med de andra partierna. Då har vi ju förutsättningarna. Vi var ju vågmästare inför valet i Stockholm, efter valet 2018 redan i Stockholms stad. Men då valde ju då den borgerliga alliansen och gå med Miljöpartiet istället. Och det ser man ju konsekvenserna av det. För de partierna, de har ju rasat i stadshuset idag. Liberalerna har halverat sig, Centern går dåligt och Miljöpartiet har också halverat sig. Och Moderaterna har stagnerat helt. Betänk i Stockholms stad så 2014 hade Moderaterna 36% och de är nere på 20 nu. Så den krishanteringen de har och kring det samarbetet med Miljöpartiet, det är någonting också som är väldigt viktigt. Vi är ju inte, liksom att det blir ett svagt Moderaterna i Stockholms stad, det gynnar ju inte SDs roll heller. Om vi vill ha ett konservativt block, då är det ju inte att SD ska, eller Moderaterna ska gå dåligt, utan det här måste vi gå gemensamt framåt. Båda partierna och ta framförallt från vänsterblocket och sossarna i det här fallet först och främst. Kan man säga att man väljer Miljöpartiet och styr upp Stockholm de sista 4 åren med insikt i att Miljöpartiet står rätt långt ifrån Moderaterna och deras ordinarie politik? Ja, om man tittar på politiken här, men det är väl snarare att då, de till och med kallar sig de grönblåa idag, då förstår du vem det är som styr den här konstellationen. Daniel Lindén som är deras borgarråd, han har ju varit skicklig i den här processen. Ett ganska relativt litet parti har fått igenom extremt mycket tillsammans med, som vi kallar Miljömoderaterna i Stockholms stad. De är inte som moderater resten av landet, det är en stor skillnad. Hur mår Moderaterna
i anslutning till Miljöpartiet och Daniel Heldén i Stockholm. Känns det som att de står långt ifrån varandra? Eller är det... Men alltså, jag brukar alltid säga att när man behöver påtala att man har ett gott samarbete i alla situationer, då tror jag att samarbetet inte är så bra. Hade det varit ett naturligt samarbete och det hade varit gnisselfritt, då behöver man inte poängtera det i tid och otid. Och där ser vi ett problem idag. Jag tror att det kommer att bli att Miljöpartiet återigen kommer, om de nu blir kvar i Stockholm, för de har gått så pass dåligt så det finns ju faktiskt förhoppningar att de åker ut. I Stockholm? Ja, det går riktigt dåligt för dem. Så att och det beror på Daniel Heldén? Ja, eller kanske samarbetet också med Miljöpartiet och hur de ändå, vissa frågor här, vi pratar stadsbyggnad och sånt, där har ju Miljöpartiet helt har fått lagt upp sig för Moderaterna för att få igenom andra frågor när det gäller kanske att vi ska införa cykelkörfält i hela stan och slå sönder biltrafiken och framkomligheten. Så att det är klart att det är en balansgång däremellan som båda partierna förlorar på. Och så ser vi då att sossarna växer extremt starkt i Stockholm. Hur kan det komma sig att Socialdemokraterna är så starka i Stockholm? Ja, hur kan de vara så starka på Riks? Jag menar, det är väl ungefär samma sak här. Jag menar, de satt ju mandatperioden innan det här i styrande i Stockholms stad. Så att, och de har väl det som vi har hanterat de sista 4 åren. Det beror ju på beslut som Socialdemokraterna och Vänstern har tagit innan. Det blir ju den här reflektionen kanske med fördröjning. Mm. Sossarna på Riks är ju väldigt skickliga och kommunicera sina egna fel och gå i egen opposition mot sig själv. Och det såg man ju inte minst igår på 1 maj. De går ut och har plakat mot sig själva. Mm. Det tycker jag är ganska intressant att de lyckas med det här om och om igen. Och det var lite skrämmande att se igår. Det var nästan tillbaka på ett 1 maj-tåg som 20 år sedan det var så mycket folk. Var det så mycket folk? Ja, vi var ute och tittade på det här igår och det var väldigt, väldigt mycket folk i sossarnas tåg. Och även vänstern var mycket folk och det är en skrämmande utveckling tycker jag. Märkligt. Mm, ja, mycket märkligt. Mm. Och sen den otydligheten de har också, de har plakat för emot sig själva. Vissa är nu med NATO-frågan, det var väldigt många nej till NATO och det var 2-tal ja till NATO. Så det var det mycket, många nej till NATO många, i första maj? Ja, det var mycket nej till NATO i sossarnas tåg. Hur ska Socialdemokraterna hantera det tror du? Ja, det är deras problem. Det får jag lämna åt dem. Var står du i NATO-frågan? Jag har valt att, det finns många av oss som gick med i Sverigedemokraterna av vissa anledningar. Och nu är inte jag sverigedemokrat längre, så att jag passar på att uttala mig där. Det är mitt eget. Du kanske kommer tillbaka till politiken någon gång i framtiden? Jag tror faktiskt inte det, för att jag brukar vara ganska tydlig med det. Jag gick med Sverigedemokraterna för jag fick ett blankt framlagt principprogram från Sverigedemokraterna. Jag har varit väldigt attraherad av det. Jag tyckte det var bra politik och jag tycker i stort sett det är bra politik fortfarande. Det mesta vi gör. Däremot så har vi kanske framförallt på riksnivå har vi en stor otydlighet idag hur vi kommunicerar ut våra ställningstaganden. Jag vet att det är svårt i ett medielandskap där man vill få den här polemiken mellan moderater och socialdemokrater. Det är ett största oppositionsparti i Moderaterna och sen har regeringspartiet i det här fallet Socialdemokraterna. Det är klart att media söker den liksom spetsen på debatten. Men Sverigedemokraterna känns som att, som jag uppfattar det, och det är fler med mig vill jag säga, som att vi har förlorat och kanske gått bort oss lite i debatten och inte tar den alltid. Förlorat? Menar du på att man är lite rädda för media inom Sverigedemokraterna och att man låter Expo styra en del av politiken? Jag vill inte säga att Expo har med någonting av det att göra, utan snarare att vi kanske inte själva riktigt har vetat vad, men NATO-frågan var ju en sån. Vi har ju inte varit tydliga från vår sida, sen kom det ju väldigt snabbt ett beslut att vi skulle ändra inriktning där. Och vi tittar på det här när vi pratar om Ukraina nu, vi kallar Ukraina för närområde. Och det finns ju många sådana här som är Sverigedemokraternas kärnfrågor där vi har wobblat ganska hårt i. Och det tror jag att vi kan tyvärr tappa på. Och sen nu när både Moderaterna och Socialdemokraterna driver i många frågor en ren sverigedemokratisk politik, då är utrymmet för oss krymper ju att kunna kommunicera ut någonting och att vi blir någon viktig spelare i rummet. Det är svårt. Men känns inte det bra för dig och för många andra som när du tidigare var medlem i Sverigedemokraterna, att ni har jobbat så pass hårt så att andra har köpt er politik? Ja, men det är väl jättebra. Jag menar, tänk en sån som Kent Ekeroth, den politiken han drev för 10 år sedan. Det är ju det som ligger som grund för mycket i Krimpol idag för alla partier. Och hur mycket liksom, han fick badwill för det då.
som idag är naturligt för alla att kommunicera. Så att det är väl lite så det hackar framåt. Och därför är det så viktigt, tror jag, att SD skulle koncentrera sig bara på att försöka bli så stora mandatmässigt som möjligt och kanske inte ge efter för mycket i det här samarbetet med M och KD. Det kan straffa sig hårt på sikt. Kan det vara bättre att jobba i opposition hela tiden och inte få ministerposter? Kan det vara ett alternativ att bli starkare och kanske få fler röster i kommande val? Ja, men alltså jobba i opposition, det har vi ju alltid gjort. Och vi har ju agerat som ett oppositionsparti fortfarande, men kanske inte med lika stor tydlighet som vi har gjort tidigare. Och då ser vi också i opinionsundersökningarna, vi har ju ingen tillväxt och vi tappar ju både mot Moderaterna och framförallt mot sossarna i stort. Det är inte allt för länge sedan vi låg i nästan hack i häl med Socialdemokraterna, och snart är de nästan, som det känns, dubbelt så stora som vi är. Känner du att förtroendet för Sverigedemokraterna på riksplanet har minskat eller att det har stabiliserats? Snarare stabiliserats, skulle jag tro. Mm. Kärnväljarna är också i de här frågorna. Vi är återigen där med NATO och vi pratar om att vi, asylinvandring och det, vad vi skulle tycka att det var lämpligt. Och vi sa att vi skulle ha noll egentligen, och det var det vi har kommunicerat. Vi ska hjälpa i närområdet. Och nu öppnar vi upp för att, jag har ingenting, men vi ska självklart hjälpa Ukrainas befolkning. Det är ju självklart. Men vi har ju varit tydliga hur vi ska göra det här och vad vi ska kalla som närområde. Och där sitter vi i en förklaringsposition idag som kanske många företrädare har svårt att ta till sig, hur vi ska göra det inför en valrörelse nu. Vad är ett närområde? Ja, men det som vi som parti, nu kommer vi väldigt mycket in på riksfrågor här, jag ska svara på det. Jag är egentligen kommunpolitiker, så att det här blir ju mer att det är min personliga uppfattning och inte som SD-are som jag inte är längre. Utan närområdet är ju, det som är angränsat till Sverige i det här fallet, det är ju Norge, Danmark, Finland och kanske Baltikum. Ja, Baltikum. Och det är inte Ryssland? Nej, men alltså det här är ju det som är vårt närområde. Så att och vi har byggt mycket av politiken och vi har byggt en stor trovärdighet att vi har kommunicerat så att vi får mer för pengarna och vi hjälper på plats och allt det här. Och helt plötsligt så gör vi precis tvärtom nu. Det kan vara svårt tolkat av väljarna. Många ser i Stockholms, det är liksom en tiondel av befolkningen bor i Stockholm. Du har alltså styrt lokalföreningen Sverigedemokraterna i Stockholms stad. Mm. Här bor en tiondel av väljarna i Sverige. Mm. Ja, vi har ungefär 1 miljon invånare i Stockholms stad. Ja. Mm. Så att det är klart att det är en stor del av väljarna. Hur känns det att kunna vara med och styra i en sån stor stad? Ja, men jag gillar ju Stockholm. Jag är född i Stockholm, uppväxt i Stockholm. Jag kan Stockholm. Jag kan varenda gata i princip. Jag kan varenda hus. Jag har varit väldigt intresserad av stadsbyggnadsfrågor, arkitektur. Mm. Det är klart att det har varit väldigt spännande att ha varit med i den processen, och därför tror jag att vi har gjort det väldigt, väldigt bra. Och just när vi kommer tillbaka till de frågor som gäller stadsutveckling och arkitektur, där har vi ju vunnit ett mandat i många av de grupperna som vi har velat nå. Och det här gör vi också, när man blir alltid anklagad av våra motståndare att vi är populister och vi söker den här frågan. Nej, vi gör det här för att vi kan frågan och vi vill ha en förändring där mot hur det ser ut. Vi vill inte ha nya Liljevalchs, vi vill inte ha de här hemska Tors Tower som står på Torsgatan i Karolinska där. Vi vill inte att Stockholm ska utvecklas så. Vi vill bygga Stockholm på bredden och det ska vara en attraktiv huvudstad framöver också för nästa generation. Jag tänker högt. Vi pratar kanske 50 år tillbaka i tiden, lite drygt. Då börjar man riva, vansinnesriva Stockholms inre delar. Många gamla hus, fina hus, med den arkitektur man hade på den tiden, är borta. Och så bygger man hötorgskrapor och liknande. Vad tycker du om det? Ja, men alltså, hade vi kunnat vrida tillbaka klockan så hade vi gärna velat varit med på den tiden. Tänk att kunna behålla gamla Klara och andra kvarter som vi har verkligen förstört. Jag menar, tänker andra storstäder som varit drabbade av kriget. De har ju försökt återskapa sina, ta Warszawa till exempel, som ändå byggde upp hela sin Prag och hela sin gamla stad. Och det är klart att i bästa av världen hade vi kunnat gjort det stoppat redan då. Men tyvärr fortsätter ju det här. Då. Vi säger ju, vi tar fram arkitekturbyggpolicy som vi ska följa, som låter väldigt bra på pappret. Men vad är det vi får? Tittar det så ut ur Sergels torg idag? Vi har ju totalt dödat det här för att personer ska trivas i våran stad på centrala platser. Och sen att man nu ska ta bort biltrafiken gör ju också att all logistik och affärsverksamhet dör ju.
Alltså det här är ju väldigt, väldigt farligt och då krävs det ändå en bil för att man ska kunna komma ut. Om man bor nu i Stockholms innerstad behöver en bil för att kunna åka ut för att kunna köpa sina mat och andra produkter. Så att vi bygger ju sönder allting som är runt staden bara för att vi ska göra det bilfritt och ja, klimatanpassat, vad de nu menar med det egentligen. Vi kan skynda långsamt, alla har ett gemensamt mål. Vi leder ju redan den här ligan med överlägset vad vi har uppnått. Så att jag tror vi kommer nå dit på sikt med den här skyndsamheten och ingen eftertanke hur vi utvecklar. Det är livsfarligt tycker jag. Har du cykel? Ja, absolut. Cyklar du mycket i Stockholm? Nej, inte nu har jag inte gjort det på sistone. Jag går väldigt mycket. Jag går nästan uteslutande. Ja, nu, jag bor ju relativt centralt så jag går ju till, jag har gått till stadshuset och allt annat jag ska gå på. Så att, eller så tar jag tunnelbana eller buss och det funkar ju alldeles ypperligt och det är en enorm fördel vi har. Men jag behöver ändå en bil till mitt privata liv. Om jag ska åka och handla eller jag ska åka med barnbarn till träning eller jag ska, och det sker ju ofta utanför staden och man behöver det för logistiken. Det finns mycket bilar i Stockholm och vi kan inte bara stänga igen allting. Den taktiken funkar inte. Du var påtänkt i riksdagslistan. Mm, jag fick en förfrågan i januari om jag skulle vilja sätta mig där och jag ska väl erkänna att det var en viss tveksamhet för mig. Jag tyckte det är bra. Vi har fått ett fäste i Stockholms stadshus och kontinuitet har alltid varit viktigt. Mm. Jag hade en dialog då med vår gruppledare i riksdagen, Henrik Winge, och vice partiledare som han också är. Han förstod väl kanske lite vad jag menar, men inte egentligen mycket, utan han var ganska tydlig med att han ville att jag skulle ta ansvar för vår bostadspolitik i riksdagen och bli bostadspolitisk talesperson. Och jag tackade ja till det och med åtanke också att jag skulle sitta kvar i stadshuset då som har just hand om bara våra bostadspolitiska och stadsutvecklingsfrågor. Och där var vi överens och sen hände det tråkiga någon vecka senare att jag fick ett uteslutningsärende på mig. Hur känns det rent mentalt? Ja, jag satt och förberedde mig inför ett kommunfullmäktige precis och så jag satt och tittade på min mejl innan jag skulle gå ner och sen kom det här upp på mejlen och jag läste först och tänkte personärende, vad konstigt, det har inte jag sett och sen såg jag att det var mitt namn som stod där, då var jag ju väldigt förvånad faktiskt, det måste jag säga. Och sen de här svepande skälen som står i ett sånt här personärende som jag inte har chans att bemöta överhuvudtaget. Om jag säger att någon har gjort någonting ekonomiskt, ja men vad har jag gjort ekonomiskt? Vad ett protokoll som skulle vara förfalskat, vilket protokoll? Det är inte så konkret så att man kan besvara sånt här. Man har ju då en uppgift att man ska svara vårt medlemsutskott på de här påståendena som ges i det här. Men när det inte är konkret, hur ska man överhuvudtaget kunna svara på det? Hur gamla är de här uppgifterna som figurerar då? Ja, alltså, det enda jag kan läsa på som jag skulle kunna gissa mig till det. Vi hade en uppe sånt här 2018-2019 som då hanterades av partiet och de var ju väldigt tydliga med att det fanns någonting som var en belastning för mig eller någon annan i det här fallet. Och när det kommer till protokoll och sånt där, jag som ordförande eller gruppledare, jag skriver ju aldrig protokoll, jag signerar inte protokollen på det sättet. Så att, det är väldigt konstigt att bli belastad för någonting sånt. 3 eller 4 år tillbaka i tiden. Mm. Hur ofta sker uteslutningar på sådana grunder? Jag känner inte till det. Jag kan inte deras arbetsordning. Och det har inte varit min grej att sätta mig in i det heller. Du tog upp tidigare här att vi hade 5 uteslutningar i stadshus inkluderat mig. Jag har inte lyft de uteslutningarna. Det har partiet på Riks gjort. Det måste vi också poängtera. För jag får ju ofta det belastat att jag har gått in och kastat ut meningsmotståndare eller någonting. Nej, jag har inte gjort det. Utan det är partiet på riksnivå som har gjort det. Mm. Så att den frågan kan inte jag svara på tyvärr. Mm. Ja, det är intressant att säga 5 stycken av 8 som sitter i Stockholms stad, i fullmäktige, är borta. Mm. 3 stycken är kvar. Nej, det är bara 2 stycken kvar. Ja, en har flyttat från kommunen till en annan kommun och jobbar där istället. Nej, det är 2 stycken kvar. Och bara, det bara blir 1 kvar efter valet. Vi var 12 stycken totalt med ersättarna. Men det är bara en enda person som är kvar efter valet. Jag tänker på en ledarskapsfråga här. Jag har ju varit chef i olika sammanhang. Om jag ska tala om för en anställd, bara ponera, att den personen inte ska vara kvar, inte skickar jag ett meddelande till den via mail utan jag tar in på kontoret. Ja, hade inte det varit ett bättre sätt? Jo, men absolut. Och det måste jag också vara tydlig med. Just för att slippa sånt där. För normaliseringen hos oss är ju väldigt viktig. Och att vi inte blir sån här att vi tappar folk på grund av att vi har ett dåligt handhavande i såna här ärenden. Så jag har alltid sagt faktiskt till vår partiledning att har ni ett problem kring mig,
Ta den dialogen med mig. Och kan ni förklara varför vi ska ta och gå skilda vägar, så köper jag det. Mm. Och då slipper både ni ett problem, vi slipper det här i media, och jag slipper ett problem att jag ska hängas ut i all media om och om igen. På något sätt för alltid, känns det som. Det är jobbigt för mig, det är jobbigt för min familj, det är jobbigt för mina barn. Det är ingen önskar någon. Och att man gör så om och om igen, det gör ju så att det blir väldigt få som säkert vill ta den här rollen som företrädare för Sverigedemokraterna på högre nivå. Vem vill räcka upp handen och säga att de vill bli kassör eller ordförande när man bara kan sitta och åka med och slippa ha ett ansvar? Det blir svårt för partiet att få kompetenta personer som vågar ta den rollen. Har du på något sätt försökt att kontakta någon lite högre upp för att få reda på någonting muntligt? Ja, det har jag gjort, men jag får inga svar överhuvudtaget. Kommer du fram till personerna? Nej. Är det precis som att ditt nummer är blockat? Ja, det vet jag inte. Man väljer bara inte att svara. Det är så enkelt. Jag har både i skrift och telefon försökt att nå, men det är ingen som svarar överhuvudtaget. Och jag också, när man får sånt där, det finns ju andra parametrar som påverkar idag. Det är ju den här GDPR-lagen. Vi har ju rätt att få reda på vilka dokument partiet har kring oss som företrädare och medlemmar i partiet. Och nu har vi ju, jag vad jag vet med flertalet som har blivit tidigare uteslutna, har sökt det här, och det är ju partiet egentligen skyldig att skicka ut. Och de gör inte det? Ja, vi får se nu. Jag vet att de som åkte ut tidigare än mig då har inte fått ut det här. Och det förhalas och förhalas in absurdum, måste jag säga. Så vi får se nu om jag får ut det där. För jag har absolut inga problem. Säg nu vad jag har gjort. Skulle det ha försvunnit några pengar någonstans eller var protokoll som var felaktigt? Ja, då får vi ta det därifrån, så får jag försvara det. Men att jag ska i media om och igen, det vill man på något sätt dumförklara i oss som blir uteslutna, att vi inte förstår varför vi blir uteslutna. Nej, vi gör ju inte det eftersom vi inte får orsaken. Har du läst boken Processen av Franz Kafka? Ja, jag har satt mig in i det. Och den har ju kommit upp. Det är inte bara du från media nu, det är andra som diskuterar samma sak här. Så det är klart att man kan dra paralleller dit, det kan jag också köpa. Men för i boken, i Processen, så är det ju en herre som blir anklagad. Men han får aldrig reda på vad han blir anklagad för. Och sen slutar boken med att han skits ute på ett fält. Det kan vara på olika sätt. Jag får hoppas att vi inte har en historia som går åt det hållet i alla fall. Men jag tycker att vi som parti borde sköta de här interna angelägenheterna bättre och stötta varandra framförallt bättre. För jag tror att det skulle ge en bättre utfall för oss som parti, och framförallt att vi fick företrädare som vågade stå upp på ett tydligare sätt. Juridiken runt omkring ett uteslutningsärende. Du blir utesluten. Innebär det också att du måste upphöra med all verksamhet som du hittills har gjort i partiets namn? Ja. Och vad innebär det mer? Ja, men för mig som är gruppledare i kommunfullmäktige, då blir jag ju avsatt som gruppledare. Och nu, i och med att vi är anställda i stadshuset också, så blir jag ju uppsagt från den anställningen också. Jag kan ju välja att sitta kvar på mina förtroendeuppdrag då, som jag har i olika nämnder, och jag sitter även i kommunstyrelsen. Så det kan jag välja att sitta kvar på om jag vill eller inte. Är det bra betalda uppdrag? Nej, det är väl inte, men för den arbetsinsatsen. Jag sitter i stadsbyggnadsnämnden bland annat. Det är ju väldigt dåligt betalt om man tittar på den arbetsinsatsen som är där de andra partierna är heltidsanställda personer som bara jobbar mot stadsbyggnadsnämnden. Det här har jag och min ersättare fått sköta själva. Men hur mycket blir man betald för att sitta på ett möte till exempel? Ja, det är väl någonstans mellan 500 och 700 kronor tror jag ungefär. Och då handlar det om att du kan sitta en 3, 4, 5 timmar? Ja, stadsbyggnadsnämnden framförallt. Mötena kanske inte tar den längsta tiden, men säg att vi har 100 ärenden varje gång. Och du ska sätta in i de här planprocesserna och bygga ärendena. Det tar ju sin tid. Vi vill göra ett bra avtryck där, och framförallt har det varit en profilfråga för oss. Jag vill tillägga också att man har också en fast ersättning för att sitta i nämnden, och den är någonstans mellan 25 000 och 30 000 om året på årsbasis. Så det har man också utöver. Då är det inläsningspengar? Ja, det är inläsningspengarna. Ja. Men om man skulle jämföra det, den tiden det tar mot vad man får för ersättningar, då är det väldigt, väldigt dåligt betalt. Hur är det att sitta i kommunstyrelsen? Är det samma ersättningar där? Ja, det är samma ersättning ungefär. Alla nämnder ungefär i parentes. Det skiljer lite, men i stort sett en parentes. Kommunstyrelsen går ju relativt fort, och kommunstyrelsen är där vi beslutar allting. En vecka innan KF så är allting klubbat i kommunstyrelsen. Sen går vi upp och debatterar det vi har beslutat i kommunstyrelsen. Det är ju lite rolig process egentligen. Mm. Kanske borde vara tvärtom.
Att man diskuterar först och tar besluten sen. För det är ju aldrig vi går upp och ändrar ett klubbat beslut. Har det aldrig hänt? Nej, inte mig vetligen. Inte så länge jag har varit med har det aldrig hänt. Det ändras aldrig, utan det som klubbas i kommunstyrelsen. Vi har ju en majoritet och majoriteten klubbar ju oftast igenom sin agenda. Är detta ett spel för galleriet att ha ett kommunfullmäktige? Ja, jag tycker det. Vi ska stå upp och förklara varför vi har tagit ett beslut egentligen. Är det inte bättre att bara ha en kommunstyrelse och lägga ner fullmäktige och spara pengar på det? Ja. Eller är det bara en kontrollfunktion? Ja, det är väl där någonstans. Det är väl att sticka ut hakan och säga att man ska lägga ner kommunfullmäktige. Det kanske jag får många mycket mottugg på. Men ja, jag tycker att det skulle kunna rationaliseras ordentligt i alla fall. Det måste jag påtala. Mm. Tycker du, eller tror du att det är samma sak på högre nivå? Man har en regering och så ska det sitta en massa människor i riksdagen. Det är på något sätt spekulationer för mig. Jag kan inte den arbetsordningen. Vi har ju ett väldigt stort parlament i riksdagen. Det internationellt sett så är det väldigt många ledamöter. Det kan man ju titta på. Men jag är för dåligt insatt för att kunna kommunicera det. När man utesluts ur ett parti, får man en deal för att hålla tyst om saker och ting? Från högre ort? Nej. Ingenting? Nej. Så nu får du lämna och ingenting mer händer. Du Nej. Sitter kvar. Om jag nu väljer att sitta kvar som politiskt vilde det här året. Jag i nämnden att kan jag sitta kvar ända till sista december. Kommunstyrelsen så tar ju slut efter valet 2022. Men allt annat tar ju abrupt slut som det heter. Men du ska fundera nu ett tag. Nej, jag ska träffa kommunstyrelsens ordförande nu på onsdag och vi ska diskutera utifrån det hur vi ska lägga upp det. Jag är inte ute efter att förstöra varken för kommunfullmäktige eller för Sverigedemokraterna eller framförallt inte för mig själv heller. Så att vi ska ha en öppen dialog och diskutera vad som är bäst och vad som ser bäst ut. Om jag förstår det så är den här faktahanteringen kring uteslutningar, när man meddelar folk att de är uteslutna, de är kanske inte så faktabaserade som man skulle vilja ha. Som till exempel när man sägs upp på ett företag som anställd. Lagen om anställningsskydd. Sådant finns ju inte inom den här verksamheten. Nej, det tycker jag är farligt också. För jag menar, nu är jag ju 60 år på något sätt. Jag menar, säger inte att jag inte är slut. Jag hade väldigt mycket, tror jag, kvar att ge som politiker. Och framförallt med den erfarenheten som jag kan bidra till i de frågorna som vi tycker är viktiga. Som vi vill lyfta utifrån vår kunskapsbas. Men ärendena säger ju, alltså det otäcka är det här, när jag har ju varit av den också meningen att när någon har uteslutits, någon annan företrädare, det finns ju väldigt många jättebra SD-företrädare runt om i Sverige som helt plötsligt bara försvinner. Och vi förstår inte, och då tänker man alltid själv, ja men det måste ju varit någonting. De kan inte utesluta dem utan att det finns en orsak till det. Ingen röka utan det. Nej, men det är så, det är många som resonerar så. Och det trodde även jag, måste jag säga, att det fanns alltid någonting. Det är väl ganska konkret om man kan ta någon som har skrivit väldigt hårt på nätet eller skrivit några väldigt dåliga kommentarer eller uttryckt sig på ett väldigt felaktigt sätt. Då finns ju någonting konkret att ta på. Men i det här fallet som för mig, och jag har hört nu efterhand andra som har hört av sig tack vare då att de tycker de kan prata med mig om det här nu eftersom vi sitter i samma båt. Väldigt otydligt också det här svepande skälen, och de väljer av hänsyn till de uteslutna och inte säga varför man blir utesluten. Men då kan man ju bara spekulera över orsaken till det. Om de säger så här att det har förekommit ekonomiska oegentligheter och jag då inte kan svara på det och de väljer att inte kommunicera, då blir det ju verkligen jag som är förloraren i det här. För det kommer ju alltid spekuleras, vad har han gjort? Och det är ju tillbaka det som du säger också, ingen rök utan eld. Nej. Men du har aldrig fått något papper på? Nej. Ja, pappret får jag där det står det att det har förekommit ekonomiskt. Men inte bakgrunden? Nej, inte vad för någonting. Vilka pengar, jag menar, ta ett datum, ta en faktura, ta någonting som vi kan bemöta. Och nu har jag inom partiet haft en ganska stor roll att ordna mycket av våra större arrangemang som ligger utanför de rollerna jag har som både gruppledare och distriktsordförande. Bland annat Almedalen har jag haft ansvar för de sista 5 åren och sett till så att vi har haft en väldigt bra verksamhet där. Och det är också sådana här saker, det har ju partiet gett till mig för att de har förlitat sig på mig. Och komma med de här lösryckta påståendena då, jag tycker det är ganska graverande. Och den här säkerhets
kontrollen som vi har i Stockholm. Vi har varit extremt noga med externa, ett extern bokföringsbyrå som sköter vår ekonomi. Och vi är alltid två eller tre som signerar våra fakturer. Så det är som kontrollmekanism i det här. Så det går inte. Och anklagar de mig så anklagar de egentligen alla andra också. Och hela styrelsen och revisorer. Det är liksom, det får ju spridningseffekt här i det här fallet. I en rättegång, om man nu har gjort något brottsligt, så finns det alltid en åklagare. Och där finns alltid en försvarare. En försvarare som hjälper den som är utsatt. Och en åklagare är någon form som har fakta på bordet och presenterat. Så här ser det ut. Och försvararen ska då gå in och hjälpa. Är man helt rättslös när man jobbar med politik? Ja, men lyfter man över till den processen så har ju åklagaren har ju ett underlag som han förevisar. Och sen får ju då den åtalande och advokaten ta del av bevisen. Och sen får man argumentera utifrån det. Men vi har ju ingenting att argumentera emot. Det är ju fortfarande, det är ju en chimär. Vad är det som är felet? Vilka avtal är brutna? Vilken ekonomi är det som har gjorts något felaktigt? Vad jag vill komma till är att det här liknar i Franz Kafkas processen. Ja, vi är återigen där. Ja, absolut. Utan att vi slutar där med att man blir skjuten på ett fält. Då. Det vi hoppar över den. Det hoppar vi över. Ja, vi hoppar över den. Nej, men du, alltså, liknelsen. Ja, absolut. Men det här, och det här jag tycker är så ovärdigt i sig. Mm. Alltså vi måste vara bättre än så. Jag vet att jag har gjort ett jättebra jobb i Stockholm. Mm. Jag hade inte blivit erbjuden de här positionerna. Om det nu hade pågått under en lång period. Varför skulle man erbjuda mig en riksdagsplats? Jag kan inte, där, det studsar för mig där. Det är fortfarande ett stort frågetecken. Ja, det är ett stort frågetecken. Jag på något sätt, det har ju pågått när man får uteslutningsärenden som jag fick då i 21 februari tror jag det var. Jag vet ju när jag får det, då är det ju kört. Det finns ju ingen, det backas ju inte på det. Då vet jag ju på något sätt att nu kommer jag bli utesluten. Och då har jag ju kunnat hantera det från dess. Visst hade jag en stor bitterhet i början. Och framförallt, och det övergår kanske till något att man blir riktigt förbannad bara. Och tycker det här är ju hemskt. Men nu har jag kommit förbi det också. Jag känner, det tråkiga är att det finns också personer som runt om det här. Jag är tyvärr inte den enda som blir utesluten i Stockholms stad. Utan det är flera processer på gång som på något sätt härrör till det här med folk som har reagerat runt min uteslutning och annat. Och där ser man också att de ärendena som kommer upp där, de är ju, om man anklagar mig för ekonomi och protokollförfalskning, så deras ärenden är ju, ja, det hade varit värre om de hade gått mot röd gubbe, som jag brukar säga. Hur mår de här personerna som är uteslutna? Hur mår de psykiskt och fysiskt? Jag måste säga att de flesta har jag ingen liksom kontakt med på det sättet. Det har ju varit att man har träffat dem tidigare på större partievent och sånt. Och vi har kanske suttit i någon sorts gruppering tillsammans för partiets räkning. De är väl samma som jag. De var väl förbannade, ledsna från början. Man rycker ju undan. Men man får ju tänka på det. Nu är jag 60, men här kanske är folk som är 40 år som för hela sitt liv demoliserat. Det här är ju deras jobb sedan lång tid tillbaka. Det är deras inkomst, det är deras trygghet. Är de rädda för att de inte ska få nya jobb för att de har varit med i Sverige? Ja, det är väl några som har uttryckt det. Det kan, menar, namnet kanske blir svårt och gångbart. Och vi har haft några av de här personerna som har varit väldigt synliga, väldigt duktiga politiker och syns bra i den forumet de har varit i för partiets räkning. Om man då rycker undan allt för dem från ena dagen till den andra, det är klart att det ställer saker på sin spets. Och där, jag tycker det är så ovärdigt. Alltså, det tycker jag partiet borde ta en enorm lärdom av. Man hanterar inte på det här sättet. Alltså, där borde man ta in en professionell hjälporganisation som vet hur man handhar sådana här frågor. För det kan inte bara vara på en godtycklighet från ett visst antal personer uppe på högre nivå. Vi tar och tittar på Håkan Juholt. Han fick ju inte vara kvar som partiledare speciellt länge. Och han tar man bort. Ersätter med Stefan Löfven. Och sen så hade ju Juholt kvar sin riksdagsplats under hela den här tiden. Och sen tar man hand om det sina. Oavsett om de har gjort fel eller rätt, så tar ju Socialdemokraterna hand om det sina. Ja, du blir ambassadör någonstans, det är det det handlar om. På Island, ja, till exempel. Ja, eller var det nu är någonstans. Ja, och där hamnar du i Juholt. Mm. Tycker du att Sverigedemokraterna tar hand om det sina? Nej, det tycker jag inte.
Jag menar, så nu är jag ju bara utslängd och det är ingen som kommer att ringa till mig och fråga hur jag mår. Och man väljer att inte svara om jag försöker kommunicera med de personerna som jag har haft förtroliga samtal med tidigare och haft en både arbetsrelation och privat relation med. Och att man bara då väljer helt att slå undan den här kommunikationen. Samtidigt som du får de här uteslutningsärenden på dig, du har ju inte rätt, alltså, som du ser, att man får inte ha kontakt med någon. Jag får inte röra mig nära en partilokal. Nej, men du får inte gå till stadshuset, för gör jag det då blir jag utesluten. För då räknas det med att jag företräder Sverigedemokraterna. Fast under den här avstängningsperioden är man ju egentligen utesluten redan. Det är redan klart, man är ju borttagen. Mailen släcks ju ner. Det får ju enorma konsekvenser här. Som jag har ju varit en ganska stor roll i Stockholms stad, både som distriktsordförande och då framförallt som gruppledare. Och min mail, den som sagt, den brinner som det heter, den är ju full med åtaganden som jag har. Och att den släcks från en dag till en annan, det gör ju att också vi tappar ju väldigt mycket förtroende. Att de kontakter och de åtaganden och möten jag har inbokade, det slår ju sönder en enorm... Ja, vi har återigen den här trovärdighetsproblemen. Hur tror du att Sverigedemokraterna mår idag som parti? Jag kan inte spekulera det. Jag vet bara att Stockholms stad mår inte bra idag. Tråkigt att vi tappar många företrädare som väljer att sluta nu. Tack vare de här händelserna. Det är inte bra. Vi har byggt upp en bra organisation som idag inte mår lika bra som ni gjorde för ett par månader sedan. På det senaste årsmötet för Sverigedemokraterna i Stockholms stad, hände det någonting speciellt? Ja, inte på årsmötet, vi hade en valkonferens där, men jag var inte på plats. Jag kan ju egentligen bara diskutera det som andra hans uppgifter och därför är det bättre att jag passar på det. Jag tror det kommer kommuniceras på annat sätt kring det. Jag har en annan fråga här. Utesluter Sverigedemokraterna fler medlemmar eller fler företrädare än vad man gör i andra riksdagspartier? Ja, det sägs. Jag vet ju faktiskt inte hur det ser ut och jag har inte följt hur det ser ut i de andra partierna. Jag hade en intervju med Pontus Mattsson från Sveriges Radio häromdagen och han gjorde något uttalande, ett reportage, och då sa han att vi var ju överlägset de som uteslöts flest personer. Jag tror att han sa över 300 personer på, jag kommer inte exakt ihåg hur lång tidsramen var nu, men det kanske var en 10-årsperiod, men det var 300 personer som varit uteslutna. Så klart att med åtanke, jag inte vet exakt hur det ser ut för de andra partier, men han poängterar att vi ledde den här negativa och tråkiga listan. Det är ganska stort. Om man tittar på Socialdemokraterna, får man reda på hur många som utesluts där eller är det hemliga uppgifter? Jag tror de har en helt annan partistruktur, så de försöker nog att det här sväljs inåt istället för att det sväljs utåt. Var ju, när jag fick mitt uteslutningsärende nu när det var klubbat av partistyrelsen, då börjar media ringa mig på eftermiddagen klockan 5, tror jag det var, efter partistyrelsen haft möte. Jag hade inte fått informationen. Media visste det innan mig. Det hade gått ut ett pressmeddelande från vår presstjänst till olika mediehus då. Och jag får frågan direkt, ja du är utesluten, nu kan du svara på det, varför och hur det har gått till. Och jag har inte fått ett enda meddelande. Jag fick det klockan 11:30 på natten kom det till mig, så jag såg det dagen efter först. Så att det är tyvärr så vi hanterar det, och det är oprofessionellt på alla nivåer. Du verkar vara en kille som är bra mediatränad, eller så är det autodidakt. Jag har haft en god lärare, Thomas. Jag har tagit till mig vad du har sagt många gånger, så att, men det har ju varit bra. Nej, men du har varit duktig redan från början, så att det var inte mycket att lära. Men jag har jobbat i en bransch där jag kanske har varit och träffat mycket folk. Jag har ju fått, i och med att jag har drivit företag, så har jag fått sälja in mig själv och företaget. Och det är klart att man har väl försökt att... Jag gillar att prata med folk också, alltid gjort det ända sen jag var liten. Jag försökte alltid nätverka. Min mamma sa att var vän kommer så hittar du kompisar. Och jag tror det kanske har följt med mig hela livet. Och det måste jag också säga, det monumentala stödet jag har haft av SD Stockholms stad efter den här uteslutningen, det har varit enormt, måste jag säga, både från medlemmar och våra företrädande. Det har varit... Du har fått stöd? Enormt stöd från våra medlemmar. Väldigt, väldigt, väldigt stort stöd. Och det har ju värmt hjärtat. Och också de här fina breven, de skrev inte medlemsutskottet från våra kretsföreningar och andra som ville liksom poängtera hur viktig jag hade varit för deras roll och deras resa inom Sverigedemokraterna. Det tycker jag, det tar jag med mig som faktiskt en av de bästa sakerna. Och faktiskt från företrädare i hela Sverige. Jag har varit ju vald som ordförande för vår distriktsordförandegrupp för något år sedan. Och det är också personer där då som sitter på alla medlemmar i Sverige. Det är klart att det har varit ett bra mandat för mig också att få ett bra genmäle från dem också, tyckte jag har gjort det bra. Så att det är en sak jag tänker på som jag skrattar åt ibland lite grann, alltså positivt för din del. Det är ju, du hade ett mediedrev från
Robert Aschberg. Och du klarade det galant. Ja, det var ganska intressant faktiskt, för det var... historien är ju kort, det var ju en fråga här, att jag, allt det här som har förföljt mig sen dess, att vi satt med dubbla, eller jag satt med dubbla löner och gjorde nidbilder av mig, jag satt med dubbla löner, jag var både sekreterare och massör och allt möjligt var jag på kontoret, de gjorde få sådana här teckningar, karikatyrteckningar medialt, det är ju ganska roligt, det får man ju nästan skratta åt i efterhand. Ja, jag bjöd in honom och han hade en lång intervju med mig, han var så frustrerad också att han inte kom vidare, för han vet att det inte var något fel vi gjorde. Men han ville ju ändå göra det här till någonting för att jag var sverigedemokrat. Men jag tyckte också att vi klarade det väldigt bra. Men han jagade dig? Ja, det var med. Det var ju där hoppet. Man har ju alltid skojat. Tänk om Aschberg hoppade upp i en buske. Han gjorde det på riktigt. Jag kom ut från stadshuset. Han hoppade upp med en stor sån här 1000-wattslampa och kamerateam där. Men sen bjöd jag in honom och så vi hade en längre intervju med honom. Och den tycker jag också, måste jag säga, var alldeles galant. Men vi var inte så intresserade att visa. Vi spelade ju också in den själva förstås från vår sida. Får jag fråga, agerar Robert Aschberg politiskt tror du? Eller är han objektiv? Eller? Ja, med tanke på att han kanske inte attackerar vänsterpolitiker på samma sätt. Det här ärendet som gällde mig i det här fallet, det var ju en ren... Alltså, det hade man ju gått ifrån demokratin i stadshuset. Vi får ju borgarrådspositioner efter valet och oppositionen får 5 borgarråd. Här tog Vänsterpartiet 1 borgarråd och Socialdemokraterna 4 och Sverigedemokraterna fick inte något. Fast vi skulle haft det efter våran storlek egentligen. Och det hade räckt med någon av majoritetspartierna hade sagt här att SD ska ha 1 av borgarråden och då fick vi inte det. Därav drevet kom och de ville få till att då... Jag som tjänade 35% är mindre än alla andra gruppledare. Det var jag som gjorde fel. Det var ganska intressant ingång i den här frågan. Det här är retorik. Ja, det är klart att det är retorik. Och jag tror att Aschbergs i sin roll var väl ute efter att karaktärsmörda mig på det sättet. De såg att ja, det här kanske är en person som kan vara jobbig för våran sida eller vad man ska kalla det här. Och att han kom in och kan få ett fäste för Sverigedemokraterna. Vilket vi nu bevisligen har fått. Och jag hoppas ju på något sätt att vi ändå kan behålla det. Om du nu blir politisk vilde, jag säger om, kommer du kunna påverka politiken i Stockholm den tiden du har kvar? Jag väljer inte att kalla det vilde, för jag är ingen vilde, men däremot kanske jag är politiskt obunden då. Kanske politiskt obunden är bättre. Den tycker jag är bättre i så fall. Ja, alltså det är lustiga eller olustiga nu att jag har ju varit väldigt... aktiv i stadshuset. Jag har lagt väldigt, väldigt mycket motioner. Och det kommer ju upp nu under de här kommunfullmäktigena innan valet. Och kanske inte de företrädarna som sitter kvar. Det är 2 stycken som sitter kvar här. Och det känns inte som att de springer upp och försvarar mina motioner. Och där kanske jag skulle kunna göra. Vi har väldigt mycket större projekt som jag har jobbat med väldigt, väldigt lång tid. Och där kan jag ändå gå upp och ta debatten kring de här. Och det tycker jag är skyldig egentligen de som de här... projekten är riktade emot också, de grupperna som vi strider för. Det har varit framförallt inom byggfrågor och arkitektur som kommer upp. Och även andra frågor också förstås. Så att det är några riktigt tunga frågor som kommer upp också. Så att det skulle vara en av anledningarna till att jag skulle välja kanske att sitta kvar de här fullmäktigena som är kvar fram till sommaren. Finns det något parti som har jagat dig och vill att du ska gå över till dem? Innan valet 2022 nu? Ja, det finns det. Det är faktiskt 4 stycken som har gjort det. Och jag tänker inte kommunicera vilka, men jag har varit väldigt tydlig som jag kanske började med också här. Att jag är sverigedemokrat politiskt och sen så är det väl kanske att man har problem med x antal företrädare för partiet nu på grund av en sån här händelse. Det är ju det som blir en black om foten lite. Jag blir lite obekväm när jag tänker på att de är kvar. Och de som ska agera. Men det är så det ser ut och det får jag acceptera. Jag tänker lite komiskt här nu. Du jobbar med arkitekturfrågor. Skulle inte det vara bra att ta över Miljöpartiet för dig? Ja, det låter ju som du har rätt. Det finns nog så mycket annat där som inte skulle vara rätt i den här frågan. Så att, nej det känner jag inte alls. Nej men fortfarande, jag är sverigedemokrat. Jag tycker det är jättetråkigt det som har hänt. Och jag tror att vi hade kunnat gjort ett fantastiskt val. Jag kommer ihåg, jag lovade vår partisekreterare lite på skämt för ett x antal år sedan att jag skulle se till att vi dubblade oss i Stockholms stad. Och jag känner att jag hade faktiskt kunnat nått upp till det. Och det var lite lustigt också med media här, för innan jag varit utesluten och de här bra opinionsundersökningarna kom, då skrev ju media om det här förstås och gjorde det till en kul grej. Att det var, de skrev till och med att det var Wallmark-effekten i Stockholm som hade gjort det här.
Tyvärr mina partikollegor som är kvar, eller någon av våra partikollegor som är kvar i stadshuset, tyckte inte det var så bra, så de tog bort den här artikeln från vår sida. Så att det tycker jag är tråkigt eftermäle. Det hade vi kunnat bjuda på. De vet att jag har gjort ett jättebra jobb i Stockholm och det kan de ge mig. De kan utesluta mig och ta bort mig, det kan de göra. Men det som vi ändå har gjort där, det har vi gjort det bra. Och jag hoppas att de kan förvalta det framöver. Du kommer att kämpa för de motioner du har lagt in? Ja, det kommer jag. Det är det du kommer att försöka slutföra? Om jag kommer dit. Och det är väldigt, väldigt många. Det är väldigt många. Och jag tror inte ens att de hinner komma upp innan valet. Så att det... Kommer upp efter nästa val? Ja, och då kommer vi säkert bara klubbas bort. För nästa konstellation kommer jag garanterat inte gå upp och stödja det. Känner du att det du har gjort, framförallt när det gäller arkitekturfrågan, kommer Sverigedemokraterna att fortsätta i dina spår eller kommer de att tappa den frågan? Ja, med tanke på de företrädarna som jag tror att vi får in, så tror jag självklart att vi gör ett tapp. Jag menar, nu sitter jag och min ersättare eller min kollega, han är arkitekt. Jag kommer från byggbranschen. Det är klart att vi sitter ju och vi är ungefär i samma ålder, han och jag. Vi har lång erfarenhet av det här. Han är lärare på KTH i arkitekturfrågor. Det är klart att det CV som vi har kan vi inte matcha med den konstellationen som kommer in, som är tänkt att ska komma in i kommunfullmäktige efter oss. Det gör vi inte. Det får vi bara erkänna. En fråga här. Jag bara sitter och tänker lite högt. Du har ju tagit in en massa kompetens, om jag förstår det rätt, inom många olika områden. Om man tittar på fullmäktige i Stockholm, är det någon som jobbar lika hårt och försöker nyansera debatten lika mycket som du har gjort tidigare? Finns den kompetensen i stadshuset och i fullmäktige? Ja, men alltså när jag kom in 2018 var jag helt ny i politiken. Jag menar, det var nästan första gången jag ställde min talarstol. Jag gick upp på en budgetdebatt i stadshuset. Och politikerna som sitter där som gruppledare, de är ju borgarråd. De är ju ganska drivna. De har varit med ganska länge, många. Och vissa har ju varit där i 30 år, så de kan ju det här. Jag måste säga att kompetensen är ju... Och jag var så rädd, hur ska vi kunna matcha det här? Hur ska vi kunna liksom med våran grupp möta upp det här? Det trodde jag skulle vara svårt. Och sen såg jag att det var ganska tunt i de andra partierna. Det är kanske 2-3 personer i varje parti som är framträdande som går upp. Om sossarna har 20 företrädare, moderaterna 20 företrädare. Det är fortfarande bara 2-3 stycken som går upp och tar debatten. Resten sitter ju bara där som inröstade och knapptryckare. Ja, egentligen är det så tyvärr. Men... Kan man tolka det som att det är för mycket folk som sitter i de olika parlamenten på olika nivåer i Sverige? Ja, men då vill återigen, vad är kommunfullmäktige kontra kommunstyrelsen och hur ska man jobba? Jag menar, vi har ju stadsnämnderna i Stockholm här, de här 13. Där är ju den politiken som avhandlas där och det kanske skulle vara ännu större fokus på det egentligen, för det är ju närodlad politik på riktigt. Och det kommer ju medborgarna väldigt nära. Kommunfullmäktige, vi direkt sänder tv, säger att det är 1500 personer som tittar på det här. Och framförallt media kanske sitter och tittar på det och tar ut klipp från vad som har sagts eller inte. Och så här rör de det då till vad som har kommunicerats på kommunstyrelsen. Det är lite så det ser ut. Men att slå sönder, göra om, ja, jag vet inte det. Det är en jätteapparat. Alltså, det är inte bara i Stockholm, utan vi pratar på alla nivåer nationellt. Och vad ska vi göra med regioner framöver? Ska vi som KD, ska vi slå ihop allting för att centralisera? Ja, det är jättefrågor. Jag tror vi först och främst måste koncentreras för Sverigedemokraterna. Nu säger jag vi från Sverigedemokraterna, eller de från Sverigedemokraterna måste koncentrera sig på och fokusera på valet 2022 och se till att synas ordentligt och kanske vara tydliga med vad är det, vilka frågor äger vi idag. Det är det viktigaste av allt. Får jag fråga dig avslutningsvis vad som händer efter valet i september? Tror du med mer än 50% sannolikhet att du kommer tillbaka i något annat parti? Eller är det... Nej. Nej, definitivt inte. Jag känner på något sätt tyvärr. Och jag måste verkligen säga tyvärr. För jag gillar ju politik. Och jag vet att det vi har gjort och jag har gjort har vi gjort bra. Och jag tycker det är jättetråkigt. Och det är många av de tyvärr som lämnar i Stockholms stad som har varit nära mig och jobbat med mig nära. Att de väljer att sluta. Och jag måste också säga att jag har varit väldigt tydlig och inte uppmana dem och göra det, utan de ska göra det som känns bäst för dem själva. Och jag kan inte säga heller att jag har sagt att ni ska stanna kvar, utan bara lägg till känslan ni har själva. För inte känslan rätt för er som person, då kommer ni ändå inte göra ett bra jobb.
Så att ta det därifrån och så känn efter ordentligt. För mig har det här gått över. Jag är inte arg, jag är inte bitter längre, utan jag förstår att jag måste ta nästa steg. Och det finns massa andra roliga utmaningar som jag också fått erbjudanden om att göra. Och det kanske, jag kommer säkert synas, det kan jag nog säga. Men kanske inte inom politiken då. Utan... Tror du att vi får se dig i byggbranschen efter valet? Ja, fast inte den rollen att bygga husen, men snarare kanske att vi skulle titta på... Ja, jag ska inte avslöja för mycket, men det finns massa förslag i alla fall som jag tror att vi ska kunna, med de frågor vi har lyft här, då kanske vi också kan sprida dem i större nationellt här, att vi kan påverka i stort. Och som sagt, jag har några kompetenser som jag har jobbat hårt ihop här, och vi har idéer hur vi ska kunna göra några avtryck framöver på riktigt då. Och det kan också vara en fördel, för då blir ju inte våra ambitioner och våra förslag SD-relaterade alltid. Mm. För det blir ju lite en våt filt ibland när vi kommer med ett väldigt, väldigt bra förslag som väldigt många tycker om, oavsett vilket parti de är. Och det säger de gärna utanför fullmäktige eller på andra ställen vi träffas. Att det här var ju ett fantastiskt förslag ni har varit, men tyvärr det är SD som har lagt det. Mm. Utan kan vi få igenom det här och kanske vara någon sorts lobbyister och få in en annan väg istället. För våran roll är ju precis likadant som när SD för oss. Var det ju viktigare att förslaget kom igenom än egentligen vem avsändaren var. Nu var ju vi SD-politiker, så det är ju självklart att det är våra förslag. Men där tror jag vi kan göra en bra grej framöver. Jag ser gärna fram emot att få intervjua dig när du har fattat beslut om det får du jättegärna framtida göra. Arbetsliv. Om det nu blir lobbyverksamhet som du pratar om nu precis. Skulle det bli det eller någonting annat och du kommer att jobba kvar för staden i någon form, antingen utanför och in eller på annat sätt, då skulle jag gärna vilja säga att du kommer tillbaka hit och vi får diskutera hur du tänker jobba i framtiden och vilka frågor du tänker jobba med. Sen har jag en viktig fråga också som jag försöker engagera mig redan idag. Det är för Stockholms hemlösa, för det är en fråga jag har drivit ganska hårt i Stockholms stad i fullmäktige. Ja. Att det är lätt att vi tar hit folk från andra länder nu som vi ska ge skyddsbehov och allting. Men vi ska ju fortfarande inte ha att vi har hemlösa på stadens gator. Framförallt inte kommuninvånare som är hemlösa. Och det här är någonting vi pratar om mandatperiod efter mandatperiod, och det kommer inte till. Vi bygger tillfälliga bostäder för andra grupper. Varför löser vi inte det? Det är inte så extremt mycket folk som vi behöver ta hand om. Och det är så ovärdigt att se de här soppköksköerna på medborgarplatsen och på andra ställen runt om i stan där det står äldre pensionärer som har haft ett, kanske hänt någonting i deras liv och de inte kan liksom klara sig själva ens en gång ekonomiskt. Det är så ovärdigt. Tänk att behöva sova ute som en pensionär. Det är, där måste vi göra någonting bättre. Och det ska inte jag göra. Det är helt frivilligt baserat och helt ideellt baserat, så att där ska jag försöka också hjälpa till. Jag gjorde en liten film i Uppsala om hemlösa för, vad kan det vara, för 2-3 år sedan. Och det var värmande och se de här människorna, vilken livsglädje de hade, trots att de inte hade någonting. De frös på vintern och de ville berätta sin historia för mig. Jag har det på nätet. Jag värnar också mycket för det här. De som har det sämst ställt i samhället, de vill jag faktiskt hjälpa. Och du verkar vara likadan, Per. Ja, men det är alltså, jag har alltid försökt att ge dem tid och försöka hjälpa till. Och det gör jag inte för någon personlig vinning eller någonting. Jag tycker att man försöker hjälpa där. Och jag gick med Sverigedemokraterna för att vi var ett socialkonservativt parti. Mm. Och därför tycker jag att vi ska ta det ansvaret på riktigt. Vad innebär det egentligen avslutningsvis att vara social och konservativ samtidigt? Ja, men alltså, det är väl det som kanske särskiljer oss från det konservativa blocket som vi är beredda att gå in i. Och det känns ju i väldigt många frågor att vi gör ett avkall på det sociala i det här fallet. Att många säger att jag är så konservativ och vi är konservativa, så vi ska dra det väldigt långt åt det hållet. Vi har företrädare som startar upp konservativa förbundet och det är väldigt hardcore konservativt. Och inte den här omtanken. Jag är där. Jag tycker att de sociala frågorna måste vi ha med oss. Och ska vi vinna väljare från ett vänsterblock, då är det inte på de konservativa frågorna vi vinner dem. Det är de sociala frågorna vi vinner dem på. Och därför är också det här samarbetet med M och KD på riksnivå. Det kan ju att det blir att det stöter bort vänsterväljare som vi måste vinna. Och framförallt socialdemokrater då, som ligger någonstans mitt emellan. Och när vi var som störst var det 2019. Det var ju när vi gick ut och var ett folkhemsparti, ett konservativt alternativ mot allting annat. Och sen, ja, vad hände?
Du verkar vilja hjälpa människor, om jag förstår det rätt. Du har den. Ja, men det var väl därför på något sätt man gick in i politiken. Mm. Jag menar, nu under corona och de här tråkigheterna som har varit, då är det väl bra att kunna lyfta, just att vi lyfter arkitekturfrågan med så stor tydlighet. Att, ja, visst, de förväntas ju alltid att SD ska bara ska vara inrutade i ett enda fack. Vi ska bara kommunicera invandring och kriminalitet och allt det här. Men vad är det vi handhar i kommunfullmäktige? Det är ju inte de frågorna. Vi har ju inte de verktygen. Då gäller det att vi tar nästa steg, och då är det äldreomsorg och det är skola, stadsutveckling och det är de trafikfrågorna som vi har i staden. Det är det vi ska fokusera. Många kan tycka utifrån, men varför ni måste stoppa brottslighet? Ja, men vi har ju inga verktyg för det. Det är inte rätt nivå. Vi kan ju inte göra någonting. Vi kan sätta upp några trygghetskameror någonstans. Det är liksom där vi kan landa, ingenting annat. Så därför måste vi bredda oss politiskt, och det har vi lyckats bra med. Och det ser man kanske också i våra opinionsundersökningar som har varit nu. Slutord, Peter. Har du någonting du vill berätta? Nu får du din egen minut. Ja, men alltså framförallt, jag ska väl först och främst, jag har ingen bitterhet sådär. Om det här var rätt steg som parti tycker att det var det bästa att göra sig av med mig, då får jag på något sätt acceptera det. Jag är ju en del av det hela. Sen att man tycker och önskar att de hade en bättre förklaringsmodell varför man gör så här, det tycker jag man är skyldig de som är runt omkring mig, för de är egentligen de största frågetecknen. De tycker jag har varit en väldigt god företrädare för dem. De har kommit med för att jag har varit med som SD-företrädare och gett en normalisering av oss som parti, och då man väljer att göra så här, det tycker jag är ett svaghetstecken för oss i parti, och där tycker jag vi ska dra lärdom av att vi inte fortsättningsvis gör så, utan vi försöker göra det vi säger och stå upp för varandra. Värna och vårda varandra, det är väl det viktigaste i ett parti. Och det får väl vara ett bra slutord, tycker jag. Att värna och vårda varandra är slutorden från Peter Wallmark, som numera inte tillhör Sverigedemokraterna längre. Och med de orden så vill jag tacka dig, Peter, för att du kom hit och verkligen sträcka fram en hand. Tack ska du ha, Thomas. Tack så mycket, Peter. Slutligen, i vanlig ordning, så kommer jag att uttrycka följande. Tillbaka till Studio 1 i Stockholm. Tack.